Jag tycker att det var en väldigt bra mässa. Det har varit bra med besökare. Vi har väldigt nöjda utställare. Många positiva omdömen. Jag tycker mässan har varit fantastiskt bra i år. Vi har haft väldigt mycket besökare i vår monter. Och det har varit ett fantastiskt utbud av bra seminarier. Och mycket människor på varje seminarium också. Ja, om vi tittar på det vi gjorde för 2 år sedan med skydd, då vi gick ner från 4 dagar till 3 dagar. Så för 2 år sedan, som var förra gången, så höjde vi avsevärt kvaliteten på besökarna. Och den trenden håller i sig. Det är väldigt bra kvalitet på besökarna här. Eftersom jag är här för första gången så har det varit spännande att se vad det är för typ av mässa. Men det har varit roligt tycker jag och intressant. Är det något särskilt som sticker ut tycker du av det du har sett? Det känns ju som om frågan kring kameraövervakning och inte minst seminarierna om drönare har varit lite extra aktuella. Det har ju varit en ofantlig mängd seminarier. Som besökare så har det ju varit ett stort smörgåsbord med 5 olika scener, med flera seminarier, ofantligt många intressanta ämnesområden. En trend man kan skönja tycker jag är att det är något färre produkter och man pratar lite mer lösningar i montrarna än tidigare. Trenden som jag har sett på mässan är väl just seminarierna. Jag kommer ihåg för 6 år sedan kanske när vi hade 10-15 besökare på varje seminarium. Och steget som vi tog att lägga dem på golvet har ju varit oerhört framgångsrikt. Och det är en trend som jag hoppas ska hålla i sig, att vi har så mycket besökare som kommer, för jag tror att det tillför ett väldigt stort värde till de som kommer hit. Den trend vi såg för 2 år sedan med allt ökad mängd elektronik i andel av lösningar fortsätter. Så andelen elektronik jämfört med mekanik ökar kraftigt. Och det har också lett till att en del har börjat att marknadsföra kompletta system. Ja, en trend i alla fall är ju intresset för Internet of Things och smart building, smart city. Så det har vi sett i det temaområdet som mässan introducerade i år. Som jag tycker har blivit en ganska stor framgång och mycket större intresse än vi har märkt tidigare. Sen tycker jag ju, om man ska ta någonting aktuellt, så har ju den här drönardomen som kom i fredags. När man gjorde drönare utrustade med kameror tillståndspliktiga, har ju varit en snackis här. Är det någon särskild produkt som du tycker har stuckit ut? Ja, då får man väl gå tillbaka till det jag sa föregående, att väldigt påpassligt då, så har det faktiskt funnits en produkt som just detekterar drönare och tar hand om drönare när man har detekterat dem från ett amerikanskt bolag som heter Spotter RF. Är det något annat som har överraskat dig som inte var som du hade tänkt dig när du kom hit? Jag är lite förvånad och lite besviken över att det är så lite kvinnor här i förhållande till män, men det får vi ändra på. Hur ändrar man det? Ja, förhoppningsvis genom att föregå med gott exempel, men också att sprida kanske trygghetsfrågor och säkerhetsfrågor till en bredare allmänhet. Hur tycker du att branschen mår? Branschen mår faktiskt bra. Vi kan ju se att den har ju en ganska stabil tillväxt på 4-5% varje år. Det sannolikt blir det resultatet för 2016 också. Man kan se ett ökat samhällsintresse för branschens frågeställningar. Trygghet i samhället är en högaktuell fråga. Och då ökar ju faktiskt intresse för de saker som man arbetar med inom säkerhetsindustrin.